Rött täcke S Daddy Cool. Vitt täcke August. Svart S Brother Louie. Och gult Bowmore. Där går boxen upp och det är en bra start på box 3. August, men det är väldigt, väldigt jämnt. Innanför kommer nu S Daddy Cool också. Drar med sig 4 Brother Louie. Det är S Daddy Cool. Men har Brother Louie på utsidan om sig. Det är S Daddy Cool fortfarande i ledningen. Brother Louie tar en lite längre kurva men det blir jämnt. Men det är S Daddy Cool före Brother Louie. Och därefter, Bowmore var trea och där och